Men säkerhetsläget i Östersjön så har utan tvekan förändrats. För några år sedan, för 5 år sedan ungefär, så övade ett land i Östersjön kärnvapenanfall mot en europeisk huvudstad. Och det är inte bara de hårda militära hoten som har ökat, utan också hybridhoten. Cybersäkerheten, gröna gubbar, utländska markköp på strategiska platser. Bland annat i Åbolands skärgård, kanske det för att Nicke har sommarstuga där som man köper marknära nära Åboland. Men som det förs i debatten i alla fall. Påverkan av nyheter som vi har sett och sociala mediers användning så i hybridkrigsföring. Och det här är delvis en ny situation som kräver att vi är observanta. Och det kräver också att politiker, myndigheter och media är med på noterna, känner den här verkligheten, är på tårna. Och att vi inte går på utrikespolitiska minor i debatten. Och vi har inte heller råd att bjuda på lågt hängande frukter som kan missbrukas av de som vill missbruka de här sakerna. Vi måste därför se till att grundkunskapen hålls på en bra nivå rent generellt.